Kära vänner, de flesta som följer den här kanalen, ja, de har klart för sig. Vem var Lise Meitner? Vad höll hon på med? Och var höll hon hus? De flesta som följer den här kanalen, ja, de har en uppfattning om tungt vatten. Vilken roll som det sägs ha spelat i framtagningen av det moderna atomvapnet. Ja, de flesta som följer den här kanalen, de har en uppfattning om vad IG Farben var för någonting. Vilken roll som IG Farben spelade för uppkomsten av Nazityskland. Uppkomsten av kärnvapnet. Ur det perspektivet så låter väl det här lite som det gör. För 76 år sedan föll atombomben över Hiroshima. Nagasaki gick samma fruktansvärda öde till mötes bara 3 dagar senare. Trots att mer än ett kvarts sekel nu förflutit är de katastrofala konsekvenserna av användning av dessa vapen ännu synliga. Tyvärr finns också fortfarande hotet om att kärnvapen ska användas på nytt kvar. Det globala omvärldsläget oroar. Relationen mellan kärnvapenstater fortsätter att försämras. Moderniseringen och upprustningen av arsenaler, inklusive kärnvapen, fortgår och den snabba tekniska utvecklingen bidrar till ett allt högre tempo. Jag fick något i ögat där. Med avseende på att någon har sagt någonting. Alltså, ja. Utmaningar som världen står inför ska inte underskattas, men i ett sådant sammanhang är det viktigt att också uppmärksamma de positiva ansträngningar som görs, däribland förlängningen av det nya startavtalet mellan USA och Ryssland, liksom samtalen om strategisk stabilitet. Sverige har sedan länge varit en aktiv och engagerande kraft i multilaterala nedrustning och icke-spridningssammanhang. Regeringen arbetar fortsatt för att uppnå en värld fri från kärnvapen. Ett tydligt bevis för dessa ansträngningar är Stockholms initiativet för kärnvapennedrustning. Ja, och vem som säger det? Det är ingen mindre än den svenska nuvarande, eller vad vi ska kalla henne för, utrikesministern Ann Linde. Hur det låter i ljuset av vad som har varit. Mina vänner, vi skriver den 9 augusti 2021, nådens år. Och då är det dags för en ny vecka. Och en ny vecka innebär att då börjar vi med ett måndagsmys. Ja, det får man väl säga sätter ribban för den svenska hyckleribranschen i sin prydo. Det är jättemärkvärdigt, kanske tycker många, att de vågar hålla på. Men som sagt, vad sa Donald Trump? Vi måste rusta upp till dess att... Och så är det. Och Ann Linde har stackel på. Duktiga tag. Hon kommer liksom ingen vart i den här delen. Whatsoever. Och vi kan väl konstatera lite sådär torrt att det där kan inte heller vara sådär särskilt frivilligt. Om man tänker sig så här då, att det här initiativet lanserades 2019. Det var ett magiskt år, då det hände många saker ur ett maktfördelningspolitiskt perspektiv, skulle vi kunna säga. Utan att överdriva det allra minsta. Och... Ja, hittills har Stockholms initiativets medlemmar möts på ministernivå med 4 tillfällen då, eller vid typ 4 tillfällen. Och det är ju någonting man gör för att enas om risker och riskreducerande åtgärder och sånt där. Men faktum är nu en gång den
eller faktum är nu en gång det att tillkomsten av eller uppkomsten av det kalla kriget hade som grundläggande förutsättning atomvapnets, för helvete vad läskigt alltså, terroreffekten, terrorbalansen helt enkelt. Mutual Assured Destruction. Ja, det är ju lite sådär, och i de sammanhangen så det är ju engagerade grupper i det här då, sådana här NGOs då till exempel, och man kan väl tänka sig då att det är ju lite märkligt kanske då med tanke på krigsmaterielindustrin, och man kan tänka sig att även lite kärnkraftsindustri finns inblandat. Det är väl ingen som har missat då kanske att en del företag har fått lite utökade, eller en del länder har fått lite utökade resurser i de här sammanhangen som till en följd av att en del investorkopplade bolag har försett länder med reaktorutrustning och så vidare, centrifuger och turbiner och såna här grejer. Och det kan man ju undra om inte det kanske är riktigt viktigt för att kunna bli en kärnvapennation med någon som helst trovärdighet, då skulle man kunna säga. Ja, och det är ju lite speciellt det här med Hiroshima och Nagasaki, och det är klart det är ju japanskt och det har ju delats ut medaljer dit för då, om man så säger. Så vilka som var på vilken sida om staketet och blev axelmakt och så vidare. Ja, det är som det är helt enkelt nu. Och ni ska som vanligt ha det största av tack för att ni finns och gör det ni gör. Det går som ni själva ser alldeles käpprätt åt helvete för landet med viss underbar musik skulle man kunna säga, för det här är ju en illusion, eller som Kent Werner skulle uttrycka det så förtjänstfullt med sitt stackel påtaget, allt är en konspiration. Ja, Kent, du har rätt, allt är en konspiration, men han vill ju gärna göra gällande att det inte är på så vis, men det får ni nog tänka oss att det är mera för syns skull. Han är ju, ja, han kom ju väldigt dumt i tid helt enkelt, eller lyckligt i tid om man så vill kanske, för det är ju inte möjligt att hålla med Kent Werner om man faktiskt lyssnar på vad han säger och sen kontrollerar det mot de uppgifter han, alltså vad han säger och vad som egentligen är verkligheten, det är ju jättekonstigt. Och just det här med att han säger precis tvärtom mot vad alla kan läsa på en skärm som visas på nationell tv, det är ju sånt där som man, det blir ju inte helt lyckat alltså. Den skulle man ju inte ha sänt då om det inte var meningen, naturligtvis. Så är det ju också. Det måste man tänka på i det här läget. Jaha, och som sagt, ni ska det största av tack. Det ska ni ha. Och tack för gåvor på Swish och Patreon. Tack för att ni följer den här YouTube-kanalen. Tack för att ni fördjupar er på karlnorberg.se och tack för att ni hänger på Telegram-tjänsten där vi har lite sådana där, ja, vad man ska säga, elektroniska störningar kanske, kan vi säga. Det är ju så som det blir nu för tiden i olika sammanhang, och vi har ju en rad olika sammanhang som konvergerar ihop nu på ett sånt här lite lustigt sätt. I vårt fall är det ju väldigt enkelt att se att AstraZeneca är ett investorföretag. Det är ABB också, det är Ericsson också. Och just den kombinationen är väl kanske inte den vanligaste bland de här, den här typen av grupperingar. Någon som sitter på, så att säga, alla trumfkorten i den meningen. Och det är ju lite sådär, ja, som det är. Det visar sig nu att Moderna och Pfizer har förlorat de här kliniska testernas kontrollgrupp när man testar effektiviteten och det här, och det gjorde de med flit, alltså med uppsåt. Och där kanske man ska börja ställa sig frågan, vad är det här för någonting igen då? Vi har ju tjatat lite om det här och återkommande anfört då att det finns ju ett stort frågetecken, och det är den roll som, ja, så att säga, militär enheter spelar i det här och deras förhållande till den konstitution som de har att verka under, där de då ska säkerställa då olika saker som till exempel skyddet av befolkningen eller då bevarandet av konstitutionen och sådär. Det ligger ju liksom i tjänsteplikten eller tjänstoligan eller tjänstebeskrivningen, vilket man vill kalla det för då.
Och det här är ju lite sådär anmärkningsvärt i dagens läge att ja, det är, kommer fram sjuksyrror då som har kopplingar då in till kemiindustrin och man har gjort tester och visar sig då att över 30% av vaccinationerna är placebo i något land och så vidare och så vidare. Nu vet ju inte vi naturligtvis hur sanningshalten i de här, eller verklighetskopplingen är i de här uppgifterna. Men uppenbart är i alla fall då att den militära delen av det här, ja, har ju förhållandevis sval till det här. Och att det här skulle vara då någon form av vapen i en eller annan omfattning, det är också svårt att hålla för riktigt trovärdigt. Alltså det går ju att korrumpera några, men det kommer aldrig att gå att korrumpera alla på det viset. Några måste hållas ovetande för att kunna exploateras. Så är det också. Begriper folk att de blir exploaterade för andras nytta och de själva förlorar på det, då kommer det inte gå så bra. Och det är ju den breda massan vi pratar om. Systemet i sig bygger på att allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och det känner ni ju till i de här sammanhangen. Jaha, och ja, det här med vad Apple sysselsätter sig med och inte sysselsätter sig med, det är ju lite, ja, obskyrt kanske man kan säga. Och det är ju naturligtvis allt för optiken som vanligt. Det är ju här ett optikspel, eller vad vi ska kalla det för. Det handlar om att skapa den optik som gör att man får möjlighet att få gehör för vad man vidareförmedlar för information. Och Apple gör ju det man inte ska göra, och man säger då till exempel att de här som kritiserar den här verksamheten med avlyssning och att det här massövervakningssamhället växer fram, det är ju liksom ett, ja, det skrämmande människor i en liten minoritet helt enkelt, säger man. Och de flesta av oss som håller på med det här, Vi har ju en känsla av att det, riktigt åt det hållet går det ju faktiskt inte här. Och sett ur perspektivet av hur utvecklingen ser ut i andra länder, så vågar vi nästan påstå att det, nja, kanske inte alls faktiskt så. Men återigen, det här är ju någonting som måste anpassas till varje region eller varje land, beroende på så att säga den socialkulturella miljön eller opinionsbildningsklimatet där då, hur är manegen krattad. Och där är det ju lite olika saker. Vi har ju våra svaga punkter, vi har det här med skulderna, vi har det här med girigheten, vi har vår så att säga självbild, och utifrån den så har vi ju en självkänsla, och den är ju vad den är, och det gör ju att vi söker ju gärna yttre bekräftelse i den meningen. Det är ju så att vi är ju lite närmast pinsamma i den delen. Och det är ju faktiskt lite sådär, och det blir ju någonstans också så att relationsmässigt så sätter det här en ganska så deprimerande prägel helt enkelt, när folk börjar så att säga den här självbildsrevisionen tar vid och man konstaterar att man är ju inte riktigt så som man vill tro att man är helt enkelt. Och det finns ju ett självbedrägeri där som lever med hela tiden. Och eftersom en relation inte sällan, eller i vart fall inte utesluter kommunikation i en eller annan mening, så blir det ju också som så att när man inte väljer att prata eller vill berätta, ja, då stannar relationen också. Sådär, och då blir det ännu mer ensamt. Så vägen ut ur det här, det är inåt. I sig själv så att säga. Och sätta ord på, återigen, att sätta ord på de här tankarna och känslorna. Att våga kommunicera det, det är inte farligt alltså. Det är enda vägen ur det här eländet. Det är klart, det kan ju kännas som att lägga tarmarna på bordet, absolut alltså. Men någonstans så måste man faktiskt, man måste också våga misslyckas, man måste våga bli utsatt för svek. Man måste kunna konstatera att det kanske inte var så farligt ändå. Jag överlevde ju. Jaha, och nu kan jag det. Det är ungefär som att vara en dålig förlorare i idrott då, liksom, och sen satsa på någon stort idrottsevenemang eller sånt där.
Och så misslyckas man. Och det blir ju så att man kommer att fortsätta misslyckas tills dess att rädslan för att misslyckas inte blir så stor att den tar över. Det är ju så. Ja, prestationsångest är det enklare sätt att uttrycka på. Men om man ska utveckla och förklara det så är det så. Så det ser ut. Ja, ursäkta. Det är där vi står idag och vi har ju en hel del och ta tag i naturligtvis på vårt håll. Andra länder har så att säga sina laster i ryggsäcken. Det är ju så. Och ja, det är ju så att det här vank eller vemodiga, nej inte riktigt, men det här sorgsna alltså. Det börjar breda ut sig nu. Folk börjar må jävligt dåligt alltså. Det är inte så mycket som är roligt längre. Och de här gamla grejerna som var det som man sökte då eller strävade efter, de har helt plötsligt tappat en stor del av sitt forna värde känslomässigt. Det betyder ju inte så mycket. Jag kan ju för mitt vidkommande säga att jag har ju lagt en del tid alltså på idrottsverksamhet. Det ska ju fan ingen förneka i alla fall. Och en hel del energi ska jag vilja påstå. Men med facit i hand, visst, jag var tvungen att gå den vägen, så var det ju. Jag var ju tvungen att gå den vägen. För att fatta vad det var värt. Så var det ju också. Jaha, det är ökad risk för psykos efter covid-infektion i Sverige då, följaktligen. Det kommer ju som på ett brev på posten. Om ni undrar varför jag ältar den där långa drapan, så är det ju så att nu har man en ökad risk för psykos. Och man kan väl nästan säga så här då, har det då möjligen, men bara möjligen naturligtvis då, med den mentala dispositionen hos individen att göra liksom primärt? Är det kanske så? Kan det vara så? Det kan väl vara så. Och det är klart att om det nu blir en, så att säga, om vi nu, det vi har postulerat i alla tider, att det svåraste problemet vi kommer att ha och hantera, det är ju det här med den mentala hälsan, eller den själsliga aspekten av det här. Och den är ju ingenting man övervinner på en kvart. Och en depression är ju en sån grej som att den kan man ju ta sig ur på två sätt. Fast det är två olika sätt. Det ena är att ta sig igenom den och det andra är att ta sig ur den eller kliva upp på samma strandkant där man trillar i floden då, så att säga. Och det ena är ju någonting som gör att man kunde hantera den här typen av företeelse bra mycket bättre än vad man kunde tidigare. Och möjligtvis kan man också kanske nästan säga då att man, så länge man kan identifiera sitt eget beteende, så kommer man kunna undvika att hamna i den situationen igen. Medan det å andra sidan innebär att man så att säga kliver upp på stranden där man ramlade i då, så att säga, i det gamla tankemönstret, det gamla tankeparadigmet, ja, då är det ju så att säga den vägen leder så att säga till samma. Det finns bara genom om man på lång sikt ska ur det där. Man kan aldrig hålla sig undan det, för att det kommer bara bli tätare intervall. Man trillar i på allt möjligt till slut. Ja, och till slut är man bara så rädd för att trilla i, så då är man där i alla fall, på grund av den saken då. Och ja, som sagt, ni förstår, det här är en bit att ta tag i. Ja, det är så att överge Moskva, säger den ryska försvarsministern, för att hoppa lite, men ändå inte. Därför att det här landet, Ryssland, alltså, skulle nu alltså flytta sin huvudstad i ostlig riktning och bygga 5 nya städer då. Och nu kan man ju säga så här, kan de inte ta och flytta huvudstaden till väster istället då? Men det ska vi väl inte säga, för då har väl Ann Linde och Carl Bildt på halsen. Men hur som helst, så det luktar lite saneringsarbete om den typen av uttalanden onekligen. Och vi kan ju tänka oss så här då, att varför säger vi som vi gör det? Och någonstans tror vi då på det här med Stockholmsbyråkratin, och den är ju gammal och riktigt ökänd alltså. Riktigt, riktigt jävla ökänd. Redan då alltså. Så var det till och med fransmän som ja, var i farten och så vidare. Och de var lite fiffiga, de här fransmännen. Helt enkelt. Åtminstone en alltså. Men han blev ju sedermera något så jävulst ökänd just för den sakens skull. Men han var väl ungefär som Caligula, kan man tänka sig. Han fick nog bli en scapegoat
helt enkelt för opinionsbildningen. Så i historiska sammanhang eller ur det historiska perspektivet. Naturligtvis är Stockholmsbyråkratin någonting som har spridits. Det gäller även Ryssland såklart. Och möjligen är det väl så att det glittriga Moskva. Ja, det kan vara så alltså. Att det är rena Stockholmsbyråkratin i så mått också. Det kan vara rejält förgiftat. Och renodlar man då det här och så att säga decentraliserar verksamheter ut från storstäder som Moskva till exempel. Till exempel så skulle man ju kunna tänka sig att det med Stockholm ska bli så. Utan att för den skulle göra några jämförelser med vad som faktiskt sker nu. Någon har ju kanske hört talas om det här med Norrland, det framtid, hur det här ser ut och så vidare. Och hur man spelar upp det här för att tydliggöra det här med elpriser, med miljön, miljöutredningar och så vidare. Hur det så att säga bollas upp ordentligt nu. Ja, och ingen har väl missat Ann Lindes lilla mission med de här ja, pranksters där. Ja, det kan ju vara på det ena eller andra viset. Det är ju svårt att säga, naturligtvis. Det ser ju ut på ett visst sätt. Optiken är klar i alla fall. Det gör det ju. Det ser ut som en anka. Det går som en anka. Det låter som en anka. Och det skiter som en anka, framför allt. Ja, vad kan det vara? Det kan inte uteslutas att det är en anka. Så ser optiken ut och det är så långt det här måste dras hela tiden. Jag ser ju kommentatorsfälten då nu när jag får vara på Facebook igen då. Att det är många som tycker nu att fan nu fäster det, nu fäster det. Lugn, bara lugn. Det är inget att hetsa upp sig över än. Åh nej. Det går några varv till runt gran, tro ingenting annat. Det gör det. Och det är mycket som ska fram. Det är mycket som ska fram. Och det är mycket som kommer fram nu. Och det är inte så mycket att diskutera om. Vi har ju allt ifrån vårt rättssystem till, ja, jag vet inte vad, till bröd- och skådespelsindustrin som ska hanteras. Och vi är ju inte på långa vägar i närheten av att kunna angripa det här ur så många perspektiv med någon större bibehållning av eller hos allmänheten då i gemen. Det får vi nog säga. Det är många som börjar kunna förstå fragment eller ganska snäva perspektiv och vad det möjligen har implicit för konsekvenser och sådär. Det blir en hel del alltså. Men vidden är ju ganska smal i den breda massan fortfarande alltså. Det är ju många som fortfarande pekar på att det är utlänningarna, alltså det är utlänningarna. Och de här som sitter och eldar på då, att det är då liksom ligor som kommer hit för att begå kriminalitet och sådär. Och bara flagrant skiter i att den djupa staten existerar och att det finns underliggande strategisk planering för utvecklingen i det här. Från de som bekämpar den djupa staten eller motverkar den djupa staten. Ja, jag vet inte vad man ska kalla det för faktiskt. Det må ju vara så att det är omedvetet eller av oförstånd eller oförstående då. Det må ju vara så alltså. Men någonstans går ju också en gräns för när är det trovärdigt att man inte kan ta till sig information. Och i det här fallet så, ja, det, om vi tar ingressen då till exempel på det här myset och med det här med Hiroshima och Nagasaki, det är ju liksom ingenting som är, och det saknas ju inte så att säga kringliggande information för att stötta upp den tesen som argument betraktat. Det ju, finns ju mycket som helst liksom. Det är ju bara så och inga annat. Och de här hemska diktaturerna, de har alltid valt att ge bort telekominfrastruktur och kraftförsörjning sådär, för diktatorerna har aldrig fattat någonting och så vidare och så vidare och så vidare. Och
Ja, det må ju vara så att de startade från Stockholm när de skulle göra revolution. Vad hade det med någonting att göra? Vi hade väl inte med rysk-japanska kriget att göra och sådana här grejer. Och några serafimerordnare i de där sammanhangen, det spelar väl ingen roll hit eller dit. Då kan man väl dela ut som man tycker är latcho och så vidare. Och så vidare och så vidare. Ja. Det kan man ju tro om man vill. Men det blir ju trots allt lite, börjar smaka lite märkligt i munnen när man ser det här. Det är så där kan jag tycka. Jaha, vi tog upp det här med Kent Werne och hans verksamhet precis här i början. Och det är ju speciellt kan vi väl säga, kakelundersökningar i, så att säga, inkarnerat Kent Werne. Han tänker ta en jävla sats och han har som sagt en rätt så bra anledning till det. Någon pekar på riktningen och säger, ja, spring Kent, spring. Och det är för, ja, det förlöjligas och stigmatiserat på ett sätt som är så over the top, så ja, precis, jag blir riktigt rörd helt enkelt, som då konspirationismens härförare och grand old man då, enligt vad de har för utsaga i den meningen. Och vi tar och delar hans ny artikel om hans nya bok som han är tvungen att skriva nu. Han fick ju skriva den första, eller rättare sagt, han fick hålla det här anförandet i riksdagen då 9 dagar efter Eriksson hade hamnat under kontroll av amerikanska justitiedepartementet. Så det kom ju liksom som en klocka där. Där gick man så att säga officiellt ut med att nu är det cirkus på gång, helt enkelt. Och cirkus blev det ju som bekant. Vi kan ju, ja, säga då lite stillsamt kanske att just den här uthängningen med Kent som vi gör i på den här kanalen då, den har ju setts av rätt många nu och många, ett väldigt ryck på den här alltså. Och det kanske ni ska titta på, för Kent han gör ju faktiskt ett paradexempel i det här när han pratar om olika saker och beskriver hur det här förhåller sig. Och det är ju tacksamt att kunna räkna upp då ett antal av de mest framträdande presidenterna på planeten alltså. Som faktiskt håller med oss om vad vi påstår. Om till exempel George Soros. Det gör ju liksom inte vad Kent säger särskilt mycket mer trovärdigt. Det gör ju att han ser ju ännu mer ut som han ser ut. Helt enkelt. Och de som fortfarande tror på Kent och Expo och de här grejerna. Ja. Det lär ju bli vad det blir om man säger som så. Och inte så mycket annat. Han är ju lite sådär, vad ska jag säga, lite halvmässig på det viset. Och det är ju klart att det är lätt att tro att han är dum i huvudet på det sättet därför. Men det kan man väl lite se lite grann som Stefan Löfven. Det är nog svårt att tro att man från Investors sida tar en riktig jävla dumskalle som inte fattar någonting och så skickar man ner vederbörande till Sydafrika för att sälja JAS-plan som ändå är den dyraste industriprodukten som Sverige överhuvudtaget kan uppbåda historiskt alltså. Det går inte ens att jämföra med någonting annat. Men man skickar ner en riktig jävla dumskalle för det. Och det är samma sak då när Jacob Wallenberg, eller om det var Marcus Wallenberg, som åkte ner till Saudiarabien 2016 där. Det var också en sån händelse i tiden som var lite annorlunda. Och med rätt så stor sannolikhet så var det nog, ja, det skulle förhandlas om sånt som inte Stefan Löfven skulle förhandla om. Och det var stacklat på Investor redan då. Det förefaller osannolikt att de fick bestämma någonting själva då. Jaha, det är många, många grejer. Och nu i alla fall då, Kent Werne han tycker då att nu är det pandemidags här. Och då har det blomstrat upp, för han tänkte det var uttjatat där. Men ja, han ska hängas ut för vad han är. Och det är vad som sker. Fast det inte kanske ser ut så för alla. Ja,
Det är väldigt tråkigt för de här flyktingarna naturligtvis, och speciellt de som har varit i Afghanistan och arbetat som tolkar. Och ja, de ska ju berätta sin historia. Det är ju meningen i det här. Och det ska ske under sådana former att det, när det väl sker, får de effekter som man söker. Och det är inga effekter som verkar till den djupa statens fromma. Det är helt säkert. Och ja, man måste ställa upp då som prostituerad, och det är vad Rultqvist gör. Och de här tolkarna av sin sida, de gråter ut i svenska medier som är kontrollerade då. Hur kan det här komma sig egentligen? Det hade ju varit knäpptyst där. Egentligen. Om det här inte vore stacklat. Varför ens bygga opinion kring det där? Varför? Ja, det kan en var fundera på faktiskt. Jaha, det är jättespeciellt. Det handlar om folkbildning och det handlar om strategisk reflexiv kontroll. Alltså krattar man ner sen. Folk ska dra en slutsats och den slutsatsen ska ligga i en viss given riktning. De ska dra den själva. Det ska inte då läsas innehållsförteckning. Det ska inte ges färdiga förslag. Folk som skriker efter färdiga lösningar ska skäligen misstänkas för att ha dassigt uppsåt, alltså. Tappad moral. Det är bara så. De vill inte att människor ska utvecklas, inte alls. Och ändå är det bara genom att människor utvecklas som individer som samhället kan utvecklas. Och ändå så gör de tvärtom. Men är de så dumma som de inte fattar? Eller är det något annat? Det är frågan. Det är det ena eller det andra. Sådär. Ja, och Apple lanserar en ny funktion som ska upptäcka nakenbilder som skickas till från barns mobiler i syfte att skydda dem då naturligtvis. Men funktionen väcker kritik. Vad händer om Kina kommer över den här tekniken då? Ja, och det är ju lite sådär halvspeciell grej det här. Men det handlar ju om att övervakningssamhället ska exponeras, eller då framväxten som redan har skett för länge sedan, alltså. Det är en ska exponeras och folk ska ta ställning till det här. Det här finns ju redan på plats, såklart. Så det här måste folk vakna till liv till nu, alltså, och förstå att det här är ju inte så lyckat. Det är det verkligen inte. Och ja, det kommer naturligtvis att ta lite tid, det förstår alla. Och ja, Apple kommer att gå den väg det ska naturligtvis. De betalar ju licensavgifter som alla, och det är öppet och bara att googla. Man kan googla Apple Ericsson licenser till exempel. Så vad är det för någonting? Varför betalar de det där för? Vad är det de betalar för? Vad får de för någonting? Varför betalar de licenser till Ericsson? Av vilken anledning sker det? Ja, där måste man börja. Och hur kommer det här sig? Det är bara vad det är, och det kan man säga är uppenbart nu, men det är som sagt, det har inte slagit så brett som det måste, och det kommer ta tid det också. Det är som vi säger, det är många olika perspektiv som måste med i den här delen, och det handlar om det svenska rättssystemet, inte till några små delar. Och ja, det här fina, den här lagstiftningen vi har angående då barngiftermål. Det visar då sig att det har inte blivit någon åtalad överhuvudtaget. Och vi får väl i och med det anta då att då finns den företeelsen helt borta alltså. Okej. Okay. Det räckte med en lag som så försvann det här problemet. Som var så viktigt att man måste stifta lagar om det. Ja. Ja. Så kan man kanske tro att det kan vara, men hur kan det vara egentligen? Det förstår ni själva att det är mycket att säga i den saken. Det är ju som sagt problem det här med energin och extremt stora skillnader mellan elpriserna i Sverige i sommar. Och det är ju rätt så givet då att det är ju meningen att det här ska se ut så.
på det viset för folk ska reagera. Och från norrländsk sida så ska man ju naturligtvis dra den slutsatsen att jaha, och? Det finns väl fan ingen anledning att sälja någonting alls, egentligen. Ja, skulle vi sälja då skulle vi ha de pengarna och då skulle de får väl betala för sig där nere. Det är väl inte mer med det. Jag menar här uppe, det är ju här strömmen finns. Eller norröver i alla fall då. Där uppe, ja, finns strömmen. Och den finns inte i Stockholm liksom, eller i Skåne. Och den här cirkusen med vindkraften, den kommer att haverera duktiga tag. Precis som miljörörelsen kommer att haverera och har börjat att haverera öppet nu. Så är det också. Och det är meningen. Det gäller optiken. Och det blir ju väldigt många perspektiv för några nu alltså. Som kanske bara har knappt klarat av att ha ett litet perspektiv. Som till exempel vem som vinner en idrottstävling. Om en aldrig så stor och viktig. Eller vilken fotbollsspelare ska gå till vilken klubb. Ja, det är frågor som spelar roll för jorden. Det gör det ju faktiskt. Eller? Ja, ni får själva göra er egen bedömning av den saken. Och det är uppenbart så att den här herr Zelensky i Ukraina, han gör exakt vad han ska göra och han etablerar då ett närmast diktatoriskt system där. Och ja, hur kan det komma sig? Hur kan det komma sig? Vad är det som ska åstadkommas här? Man kan ju säga så här också. Vi har ju sagt så att vi tror hårt på att det kommer rulla in skit från Ukraina-hållet så att säga på Sverige. Helt säkert. Och ja, vi skulle inte ha 3 stycken särskilda ambassadörer där annars för att, så att säga, och de skulle ju inte föreslå Carl Bildt som premiärminister från Ukrainas sida om inte Sverige hade någon påverkan. Så får man väl säga i alla fall. Och det är trots allt så ABB och Westinghouse var de som drog nyttan av Tjernobylkatastrofen. Det kan man ju också säga. Och Robert O'Brien sa att de tänkte spela in en film om den här covidiotin, precis som de gjorde om ja, Ukraina och Tjernobyl då. Det här gänget som gjorde det. Och de som minns det där och om Tjernobylfilmen där, så var det ju rätt mycket svenska inslag i den här produktionen då. Och det ska man kanske också minnas nu här. Ukraina är liksom inte ute ur spelet på något sätt. Och Ukraina är inte ute ur spelet vad det gäller då Burisma, Hunter Biden, Joe Biden, ja, och så vidare. Och det har ljugits när Windman har ljugit och i senatsförhör och så vidare och så vidare. Och så där. Det här är ju inte borta. Och samtidigt så ligger det någonstans runt hörnet då att ja, Durham kommer att komma med någonting. Så. Och ja, det har inte läckt något. Och det här, allt det här står ju och faller med att antingen har man ju haft en planering för när Donald Trump blir president. Vad ska göras för någonting egentligen? Hur ska man komma åt det här? Man kan inte vara så naiv som man tänker sig, men jag ska dränera träsket då som har funnits hur länge då? Ja, i 100-tals år i princip med något enstaka litet avbrott eller av. Tempominskning kanske, ja. Men det måste finnas en långsiktig planering alltså, för den sakens skull. Och eftersom allt det här samverkar, eller som Kent Werner säger, allt är en konspiration. Ja, Kent. Du blir sannspådd, fast inte ändå, helt enkelt. Jaha, låt OS bli en påminnelse om vikten av banden till Japan, ledare i Dagens Nyheter. Och det kan man väl säga, det kommer ju lite sådär halv i tiden då, där. Och det sitter ju liksom, det är inget annat Japan, det är inget annat Sverige och så vidare. Vi skriver väl så här då, att det har delats ut serafimer ordnar för med avseende på geopolitiska perspektiv, om vi säger som så då. Och visst, några medaljer kan vi bjussa på. Och Krogman och Abnonomics var ju en veritabel succé, alltså om man säger som så. Japanska centralbanken äger då nästan alla aktier i hela Japan nu. Och det är ju enda anledningen till att de där inte har rasat åt helvete och hela systemet kollapsat.
Det är ju liksom det som har. Och när man säger då i det här ledarartikeln då, så skroderar man om en massa olika saker. Och till exempel då så här, mästerskapen innebär den gången Japans återkomst på den internationella scenen då, när man gjorde OS i Tokyo 64. Men ja, det var den gången det. Ja. Men den ekonomiska tillväxten hade under de föregående decennierna slagit alla rekord. Japan ville visa upp sig som en modern ekonomi, men också som en stabil och fredlig demokrati som lämnat den hänsynslösa expansionismen från seklets första halva bakom sig, och det blev en rungande succé. Och den här gången skulle också bli en återkomst från den långa perioden av stagnation då, men det gick ju inte riktigt lika bra eftersom det är skuldmättat och sådär, som präglat det senaste årtionden och som följde av finanskrisen 92. Och den, det var den dåvarande premiärministern Shinzo Abes plan då. Då tog man in då Krugman till det här, och Krugman var ju då känd och etablerad, och han hade ju fått Nobelpriset från Riksbanken då. Och det kan man ju redan där konstatera att då är det ju vad det är, va? Och det här höll ju inte, utan det blir, nu sitter alla aktierna i den amerikanska centralbanken istället, eller den japanska centralbanken istället. Boy då. Och ja, vad ska vi säga? Den japanska ekonomin mår okej, skriver man då i Dagens Nyheter. Alltså, gör den. Ja, vad fint. Men det handlar inte om någon dundrande återkomst. Nej, det kan man ju säga om man faktiskt, ja. Det är ju inte ens som en pyspunkar, kan man säga. Det är inte ens det, alltså. Ja, och AB själv, han lämnade premiärministerposten förra året på grund av sjukdom. Och kineserna går ju samtidigt ut och klagar då på det här med Japan och förhavanden under andra världskriget. Och just Shinzo Abe då, han har ju faktiskt den lilla belägenheten när det gäller de här krigsförbrytarna, att en av de här krigsförbrytarna som då skulle åtalas och avrättas, det var alltså hans, om det är farfar eller morfar, det kommer jag inte ihåg nu. Ja, och han höll på med en rätt så stor mängd uppseendeväckande experiment på människor, kan man säga. Och han ligger i alla fall i tätklungan i mänsklighetens historia över värdelösa, eller för avarter som inte borde förekomma ens, alltså. Men det är ju vad det är nu, och det här är ju någonting som man ska göra ett bokslut på historiskt i mänskligheten. Och då är det ju som sagt mycket som ska fram, och det går ju inte att strunta i en del bärande saker direkt här nu. Utan en del saker måste med av den anledningen att de bär fram andra saker. Just den här korstabuleringen kommer visa sig helt nödvändig på slutet för att kunna leda det här till hela bilden. Och det vet man om på den sida som har gjort den här strategiska planeringen för opinionsbildningen. Och där kommer de här kvantatorerna in i bilden helt enkelt. De har räknat ordentligt. Så är det bara. Jaha, och häktade i härvan om falska covid-intyg släpps då. Och ja, vad ska vi säga? Det är ju som sagt lite, man kan ju inte riktigt säga som det är, kan vi utgå ifrån. För det skulle ju visa sig då, vad händer då med covid-testerna, PCR-testerna är helt meningslösa och egentligen inte visar någonting alls. Vad händer då liksom? Ska man då utkräva då att någon annan har sålt falska covid-tester när man från då samhällets sida själv håller sig med falska covid-tester? Det kommer ju bli lite så där, va? Det kommer så att säga bli läge för rättsliga påföljder då, kan man säga, för de som håller på det, så vis. Och redan där kan man väl säga så här att nu är det rättssystem dags igen här. Ovillkorligt, obönhörligt. Så är det. Jaha, allt fler pensionärer hamnar hos kronofogden, och ja, det har ju lite att göra kanske med den här bilden vi har på omslagsbild idag, kan vi säga också. För det, ja, det må ju vara så att det inte är något samband där, men lite komiskt är det i alla fall med den här talesmannen där på myndigheten.
Och när det gäller kronofogden så är ju inte det någon myndighet som så att säga den närmsta tiden kommer kunna slå sig för bröstet för sin höga moral och andliga resning eller själsliga spänst heller då. Och ja, det blir bara sämre om systemet inte förändras. Det är ju helt givet. Det är skuldmättat och ja, människor kommer snart att förstå då anledningen till att man tagit det här pedagogiska greppet med skuldsanering och varför det ser ut som det gör då. Varför inte bara skriva av det där på en gång då? Mm. Alltså vi hade gäldstugor på 1800-talet och vi hade indelningsverk till 1900-talet. Så mätt ur det perspektivet kan man säga vi har ju varit och är rätt illa ute när det gäller det befolkningsmässiga mindset som råder alltså. Det är alltså utan att protestera har det, i princip har det kunnat genomföras och har varit. Det har ju inte varit ens möjligt i andra länder. Jag menar om man hade försökt få grekerna att ta personliga skulder, ja men då hade ju de flyttat direkt allihopa. Men så gjorde de inte här. Nej, här blev alla kvar och var glada över att få behålla sina skulder. De drog alltså en lättnadens suck när de fick behålla skulderna. När Soros gjorde attacken mot den fasta växelkursen. På uppdrag av de som ger sådana uppdrag helt enkelt. Vem kan det vara? Ja, ni hajar ju själva. Sådär. 65-plussarna, hur som helst. De har en växande skuld och det är ju kanske inte sådär jätteglädjande för dem som förstår att nu sitter de i hissen helt enkelt. Och det är kanske det som behövs. Optiken måste göras klar. Vi kommer tillbaka till, det finns ju så att säga att, för att koppla tillbaka till vad vi pratade om tidigare, det finns ju ett kärnvapenalternativ i det här, såklart. Det här har Sverige har jordens mest privatskuldsatta befolkning. Sådär. Så vadå? Det kommer vi tillbaka till. Och ja, det kommer att bli dramatik även i den delen. Och ja, det är många fler som har både sökt och fått skuldsanering. Det är väldigt bra, säger Max Wallenberg. Ja, man kan säga så här. Det finns de som har sökt skuldsanering som har fått tillbaka det så här. Att med hänsyn taget till förmåga, utbildningar och kontaktnät så skulle det verka menligt för ja, fordringsägarkollektivet. Så kan man säga. Om man vill. Om man inte fattar att det där är politiskt. Då är det ju som det. Det kan man säga. Det där är en riktig lekstuga. Och inget, jag har aldrig varit något annat heller. Men som sagt, det gick hem med indelningsverk och det gick hem med gäldenärs, eller vad säger jag, gäldstugor. Och det gick ju fan hem med häxbränningar och det gick, har gått hem med många grejer här alltså. Och det är ju ingenting som vi ska ta och sätta på CV:n för att vi alltid har varit så jävla smarta. Och är det så att vår historia är fylld av den typen av bevekelsegrunder, och kanske vi ska iaktta en viss återhållsamhet med att slå oss för bröstet över ja, vår intellektuella prestanda, om vi säger som så. Det är ju så att vi kan, absolut, men vi får nog fan passa oss för att stoltsera med det för mycket. Det kommer bara skit efter helt enkelt. Det ska vi nog tänka på i en större utsträckning faktiskt. Jaha. I USA så har man då upptäckt då att i naturligtvis Arizona att det har förekommit oegentligheter med i olika sammanhang och det är väl en senator speciellt som har haft fingrarna innanför byxlinningen på allt för unga människor. Och det är ju naturligtvis en sån grej som är en kvalificeringsgrund för att inneha den typen av ämbeten. Det tror väl fan det liksom. Underrättelsetjänstkollektivet accepterar alltså inga som helst konkurrens för eller i sitt utpressningsmonopol från varken satanister eller religiösa grupperingar eller ja,
fundamentalistiska extremister eller vad man nu väljer att hitta på för någon rolig, eller utomjordingar eller aliens eller whatever. Sådär. Utan de är helt enkelt av den meningen att det är de som bestämmer här. Och är det så att ja, dojorna inte passar helt enkelt, då, ja, då behöver man inte sina skor sen. Enkelt som fan är det. Och det här har ju de då odlat ett tag, och naturligtvis de är de första som supportar de här typen av rörelser som propagerar för den här typen av yviga lösningar eller så att säga målbilder, den där gruppen nere och så vidare. Det är ju naturligtvis så att underrättelsetjänsterna är de som är gladast över den typen av verksamhet. Det ligger liksom i deras intresse. Och om man då tittar på då till exempel det här med New Age-rörelsen, så det finns ju fler än ett CIA-dokument på hur man startar och understöder sån typ av verksamhet, där man så att säga frångår den här vanliga tanken med då att man ska kunna hitta då en saklig grund, man ska hitta ett händelseförlopp, man ska hitta ett syfte, ett, ja, och så vidare. Det som man i andra länders rättssystem använder då för att upprätthålla någon form av samhällsordning, men det gör vi ju inte här, och vi har ju liksom lite andra principer i de sammanhangen. Och det är klart att ja, det blir ju lite udda när vi har ju så att säga båda delarna, vi har ju det både bästa och sämsta i den meningen. Alltså, vi har ju de som faktiskt har genomskådat det här ordentligt och som har en otroligt bra vid på perspektivet ur ett internationellt perspektiv. Alltså sina små svenska perspektiv är gigantiska på den internationella, eller i den internationella jämförelsen. Och sen har vi då de andra då, och där är det ju lite annorlunda, skulle man kunna säga lite snällt. Och ja, det är ju som det är, och mycket av det här, vad ska man säga, missmodigheten som börjar bre ut sig. Det kommer ofta, ja, man kommer ju i kontakt med det, och det gör säkert ni också då, när man kan konstatera att många människor säger jag orkar inte, jag orkar inte bry mig om allt det, det är bara för mycket, jag orkar inte. Nej. Så är det ju, men då får man väl säga då att du får ta en liten bit och sen så får du väl vila huvudet då och titta på fotbollsmatch och skidskytte och de här andra viktiga sakerna då. Så får du försöka ta en bit och komma ihåg att ta en bit till då sådär. Och efterhand som du så att säga ökar de här doserna av intag av ny information eller så, information som kräver en viss utveckling för att kunna ta till sig. Ja, då kommer det också gå lättare med tiden. Och sen får man naturligtvis anpassa den här pedagogiken till varje enskild situation och individ, så är det också. Och då går det ju inte liksom, det finns ju ingen sån här patentlösning som löser den frågan för alla individer på en gång, det gör det ju inte. Men som sagt, man måste hålla det på någon nivå och man måste ha så att säga linjen klar för sig. Och sen får man göra situationsanpassning efter läge då. Jaha, grannlandet inför karantänkrav för svenska regioner, och det börjar ju bli lite speciellt det här med att tillhöra den här svenska befolkningen, i och med att man måste spela det här även för de så att säga som börjar bli riktigt missmodiga nu och som bara skiter allt nu egentligen. Man måste spela den här teatern, man måste spela upp optiken, man måste skapa den bild som gör att människor kan förstå. Oavsett, det finns inget att välja på i den meningen. Det måste gå som det gör, och grannlandet inför alltså karantänkrav, eller Norge inför karantänkrav för svenska regioner. Det kan man ju tycka borde ju kunna väcka döda, som har varit döda rätt länge också. Men som sagt, det tar den tid det tar, och vi har bara att anpassa oss efter det. Enda lösningen att bevilja uppehållstillstånd, säger då Pierre Schori. Och han har väl en del i bagaget, skulle man väl kunna misstänka. Eller rättare sagt, det har han väl. Och det är väl, ja, möjligt. Ja, kanske är så att han är helt den enda då, eller en av de få som inte. Det ska ju inte låta vara osagt sådär. Men det är ju i alla fall så att när den enda lösningen är att bevilja uppehållstillstånd, så
kan man ju säga så här, ja annars kommer det ju börja snackas omgående. Då kommer ju de här tolkarna att sälja sig till USA. De kommer ju sälja Sverige på minuten såklart. Givetvis. Och de har ju ändå 35 000. Så några tusen hit eller dit, det gör ju fan ingen skillnad. Nej. Och har de något att komma med, så har de något att komma med. Så enkelt är det med den saken. Jaha, det är dags faktiskt nu. Storstalin, han är inslagen på vägen till sitt opinionsbildningsmässiga pandemonium. Det handlar alltså om Petter Stordalen, och han har, som alla kommer ihåg, då bolag ihop med Wallenberg och Vimal Kovacs i restaurangsammanhang. Och han har byggt hotell i en massa ställen. Han har byggt ett nytt, stort, fint postkommunistiskt komplex i Sundsvall. Och han satsar på det här, och ja, det kommer att bli så bra. Nu börjar man skriva ner honom i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Nu börjar hans gloria och sitta som ett pannband numera. Och det är ju som det är naturligtvis. Av en anledning. Någonting ska hända i det här. Det ska leda fram till någonting. Det ska bli en optik som säger någonting i det här. Och vi kan väl säga så här, att om vi utgår ifrån att Investor har någonting med den djupa staten att göra. Och det här sker med Petter Stordalen nu, i Expressen till exempel. Då anar vi att någonting kommer hända med krogarna runt Stureplan. Det lär vara, ja, dominoeffekter, eller vad vi ska kalla det för. Faktiskt, och vem vet vad som kan ha försiggått för verksamhet i samband med det här. Fantasin behöver inte vara så livlig för att kunna hitta på något. Ja, det här är ju tider då det är dags att börja köra åt båda håll. Så några nya skribenter dyker naturligtvis upp i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna. Och det är ju som det är nu när man börjar prata om att, hur ser den svenska rättsstaten ut för utomstående granskare ur ett internationellt perspektiv? Och den svenska staten får lovord för låg korruption och stor insyn i mediefrihet och skydd av visselblåsare, liksom för effektivt domstolsarbete. Och vi tycker väl att det var väl ändå liksom, ja, det var en välvillig tolkning. Och naturligtvis, men det här artikeln innehåller sedermera då längre ner att någonting, så står det så här, men det finns smolk i glädjebägaren, ja, så minns han, då säger vi, det kan man ju tänka oss att det kan finnas, ja. Ja, och då drar man upp där, i Sverige sker all lobbying bakom lyckta dörrar, så svenska medborgare vet inte vem som pratar med vem före viktiga beslut då. Alltså muter är en klart möjlig grej då i de här sammanhangen, uppenbarligen då. Ett påpekande handlar om lobbyister, som en jämförelse i EU måste alla högre befattningshavare varje månad offentligt redogöra för vilka lobbyister de har träffat. Lobbyister måste dels registrera sig offentligt, dels bära en skylt med bolagsnamn i EUs byggnader. I Sverige sker all lobbying bakom lyckta dörrar, så svenska medborgare vet inte vem som pratar med vem för viktiga beslut. Det är som sagt lite klent, skulle man kunna säga. Det lämnar ju en marginell möjlighet för att någon skulle kunna sälja sig där i de sammanhanget. Och eftersom de här människorna ändå är, de har inte kommit in där utan så att säga ha vissa så att säga styråtgärder med sig i bagaget, om vi uttrycker det som så då, så här, hållhakar då. Så ja, vad då? Helt enkelt. Det är ju vad det är. Det är bara att konstatera det. Och ja, Stockholmsbyråkratin är vad den är. Och Stockholmsskolan är vad den är. Och Stockholmsdomen är vad den är. Och Stockholmsinitiativet är numera vad det är också då. För att sy ihop det här. Och det råkar ju vara samma part då i botten på alltihopa. För säkerhets skull. Och ja, ändå rinner det ju så länge tid, länge en stridström av utgående svenska ministrar, generaldirektörer och politiska rådgivare rakt in i näringslivets politiska konsulteri. Och dessutom har de ju sån här passerkort då in till riksdagen, och det har de kvar då.
har haft. Och det kan man ju säga så här, jag vet inte exakt vad det skulle kunna antyda för någonting. Liksom, av vilken anledning det, ja, jo, men det är gamla vänner och man måste ju åka tillbaka till jobbet, äta lunch, och det är klart man ska ha ett passerkort då, alltså. Det är väl inte så att de har satt något annat i system, eller? För då skulle ju någon ha sagt något. Det skulle ju aldrig vara så att det var så jävla utbrett så att man till och med lät dem behålla passerkorten. Och de hade liksom ett jobb på gång och sen skulle de köra vidare i det här. Och att det var så som den här, så att säga, korruptionen bland annat då har vuxit fram. För så kan det ju inte vara. Jag menar, det skulle ju Riksrevisionen ha upptäckt direkt. Eller hur? Ha, och speciellt den här Enbom, han som fick de här döttrarna då, Karin och Barbro Enbom. Han skulle ju ha upptäckt det, han var ju chef på RRV där. Han måste ju ha upptäckt det. Jag menar, sådana helgon till döttrar. En diplomat och en som känner Jeffrey Epstein. Eller? Eller, nej, kanske inte, nej. Nej, det var kanske lite dumt om jag säger så. Ja, ja. Jaha, och ja, inte konstigt att EU-rapporten tar upp det här, min sam då. Utländska mutor i ett korruptionens, ja, högriskområde för land med extremt hög export och många multinationella bolag. Minns vapenfabriken i Saudiarabien, men Sverige gör minimalt på området. Ja, vi har pratat om fiskögat, ja, jag vet inte hur många gånger. Och många gånger i alla fall. Och Ericsson då, och det här caset som går nu och så vidare och så vidare. Och hur det här är satt i system för att man in, så att man inte kan fällas för att ha mutat utländska regeringstjänstemän och så vidare. Man kan inte bli lagförd här hemma då. Så det värsta som händer när man torskar är att de åker hem och man blir ju liksom inte utlämnad i det landet då. Det är ju helt självklart. Ja, och vad ska vi säga? Inte konstigt att EU-rapporten tar upp det här då. Sverige har ju också sagt nej till att ingå i EPO, europeisk åklagare med specialuppdraget att motarbeta gränsöverskridande korruption. Det är ju fantastiskt då att faktiskt tidningarna har tagit upp det så hårt, hur det kommer sig, och att därför befolkningen har skrikit länge på en lagstiftning, förändrad lagstiftning i den delen, så att det här går att ändra. Nej, det var ingenting alls, alltså. Nej, det var bara spydigt av mig. Helt enkelt. Jaha, är det här ett utslag av vårt svenska? Sånt händer inte hos oss. Ja, man ska väl säga, det är i vart fall ingen ärlig självbetraktelse som nationellt fenomen, det kan vi ju säga. Alldeles jävla säkert. Helt säkert är det så. Det viktigaste påpekandet i den här rapporten handlar om ett annat område där vi bittert kan få ångra svensk naivitet då. Ja, det är inte svensk förslagenhet och grundat på girighet. Det är inte det det är frågan om alltså här, utan det är svensk naivitet. Ja, för all del hos befolkningen som inte gynnas. Det kan man väl tänka sig. EU-rapporten noterar i alla fall att Sveriges första nationella plan mot korruption någonsin, punkt, punkt, punkt. Varför? Ja, okej. Okay. Kritiseras för otydlighet, ambition och remissarbete. Planen definierar inga prioriteter och sätter inga mål eller deadlines. Ja, dessutom ska ansvarig myndighet bara underlätta, inte kontrollera arbetet. Men alltså, nu när det här står i svenska stora medier som Expressen, då måste det faktiskt bli så att några måste tänka, det där är kanske inte riktigt lyckat för den långsiktiga utvecklingen av samhället. Och att inte en enda politiker tar upp det här. Jag menar, de här problemen dök ju inte upp idag eller i morse eller igår. Det här är ju gammalt. Gammalt, gammalt. Men det kommer nu. Och ser ni någon politiker, eller ser ni de här alternativarna, ser ni dem ta hand om de här sakerna? De ligger alltså efter de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna i sin, eller sina försök att upplysa befolkningen om vad det är som händer. De faktiska grunderna i det här.
Är inte det lite undligt? Milt uttryckt. Violblygt. Det är det väl ändå. Jaha. Ja, vad ska vi säga? Raddarna av avslöjarna på senare år där bedrägerierna visar nästan institutionaliserat i vissa branscher i Sverige tycks alltså inte ha hjälpt mot nonchalansen. Tror vi att skandalerna bara var otur, engångshändelse? Det viktigaste påpekandet i rapporten handlar om ett annat område där vi bittert kan få ångra, ja, svensk naivitet. Det faktum att domstolars oberoende i Sverige vilar på svag grund. Ja, med politiskt tillsatta nämndemän så tog det ju politiska partier ligga nära till hands i alla fall i någon mån, och eftersom det är samma soppa som vi just har beskrivit så kan ju de här domstolarnas oberoende säga så här, det kan vi bortse ifrån, det har aldrig någonsin varit aktuellt ens i något som helst sammanhang, inte ens från den sekunden de har skapade systemet, eftersom det här var just syftet med systemet, det vi står inför upptäckten av nu, eller befolkningen står i vart fall står in för upptäckten av. Det är ju liksom så att det här har varit ett trixande och micklande hela tiden, det har ju varit uppenbart. Och för många människor som har faktiskt upptäckt det här att ja, det här är riktigt jävla värdelöst. Ja, då är det ju som det är. Det här är ju bara liksom, nu kommer det ju bara, det är ju bara ett kvitto. Och nu ska resten av befolkningen bibringas förståelse för de här avarterna på moraliskt beteende. Jaha, med tanke på vad som sker i Ungern och Polen är det givet att problemen lyfts, då säger man, och svenska domare har själva tagit upp flera gånger hur enkelt det vore för ett makthungrigt parti som vunnit väljarnas bevåg att tillsätta domare som man kan få döma efter politisk ideologi istället för efter lagen. De kan ju liksom inte tro att det är så jävla dumt. Alltså att Robert O'Brien säger, alltså för detta nationella säkerhetsrådgivaren i USA, det har jag sagt miljarder gånger nu, och nej, det har jag gjort, men många gånger i alla fall, ja, säger att det handlar om det svenska rättssystemet, så är ju det här en sån sak. Alltså man oroar sig för då hur liksom det här fungerar. Och det har tagits upp då. Och ja, svenska domare har ju tagit upp det, men av någon upp det här, men av någon anledning har de inte fått någon gehör. Hur kan det ens komma sig när det är helt självklart att det är helt tokigt? Hur kan det ens komma sig? Vad är det för fel i det här? Det är ju uppenbart så. Och den här EU-rapporten tvingar inte Sverige att göra någonting som helst. Men inget hindrar att vi tackar för tipsen från länder som är värre ute. Och sedan ser över vad vi håller på med. Avslutar man med då från Expressens sida, Ylva Nilsson. Och det där är ju liksom någonting som måste... Kom igen nu alltså. Det här, det finns liksom... I den meningen finns det ju inget kvar att prata om längre. Nu har vi ju svart på vitt. Och alla som måste tro på, måste ha det skrivet i prestitutionsmedia där och liksom, eller hormedia, de har ju det nu. Så då så. Då är det inget kvar att prata om då alltså. Ja, men problemet är ju det här, det kommer inte innebära någon förändring i alla fall då. Utan det handlar om att människor ska förstå det här. Man kan använda de artiklarna som stöd. Titta här, det står det, och till och med Expressen. Som inte gör det här särskilt frivilligt. Helt garanterat. De hade gärna fortsatt med 1986 års beteende eller motsvarande. Innan det här började skorpa till så ordentligt. Ja, det liksom bara växer naturligtvis. Och Sverige skulle behöva en ekonomisk maktutredning kontra då Aftonbladet med, för att visa att de också har ett halsband som är vasst på insidan. Och med vassa taggar på insidan alltså. Och ja, vad ska man säga? Makten koncentreras, några blir allt rikare, allt färre blir allt rikare på allt fler människors bekostnad. Och så vidare. Det finns ingenting alls i det här egentligen som har med demokrati att göra. Noll. Absolut ingenting. Har aldrig funnits ens. Det har funnits mera utrymme för att hålla med munnen stängd på befolkningen. Det har det funnits. Men nu finns inte det längre. Så nu är det slut helt enkelt. Jaha. Vi kan väl konstatera att sanningen om
ja, 5G-patentledarskapet finns att utläsa på Ericssons hemsida sedan 2019, lustigt nog. Ni kommer ihåg att 2018 skrevs en exekutivorder och stacklet satt på, ja, bisa någonstans runt, i någon mån sedan 10-12, där någonstans, ordentligt. Kanske ännu tidigare naturligtvis. Men ja, vi är nog mer inne på att mer tidigt än senare då, i alla fall. Mm. Och naturligtvis, det är underrättelsetjänstkollektivet i andra ändan, och de har ju en tendens att erbjuda olika trevliga alternativ hela tiden. Och vem vet, det kan ju vara ett riktigt trevligt alternativ. Sådär. Man skulle väl kunna säga en ordnad exit är ju naturligtvis bättre än mycket annat. Ja, faktiskt. Jaha, Yemen har fått en, ja, angående Yemen då, så har i alla fall FN fått en speciell, alltså ett sändebud då då. Och ja, vad ska vi säga? Och det är ett uttalande som han har gjort då. Vad ska man säga om det här egentligen? Det är naturligtvis en svensk. Risken att, eller möjligheten att han inte skulle ha upptäckt vad Investor pysslar med i regionen, den kan vi nog förbise. Alltså det finns ju inte, så är det ju. Mm. Så det måste vara vad det är, helt enkelt. Och han borde väl veta vad som gäller då och vad han ska göra om han blir tillsatt av FN i det här. FN måste ju reformeras, och det här kan man nog se som en del i den saken. Och är det någon som ska hålla reda på att inte Investor har sina skitiga fingrar i varenda jävla kakburk? Ja, och nu går åskan. Ja, som hämnd då, för vi sitter och berättar det här naturligtvis. Och då måste det ju vara en svensk inblandad. Inte i åskan alltså, utan i det här med att se till att Investor inte håller på och fifflar hela tiden. Jaha, och hundratusentals jobb hotas om Cementa stoppas. Och ja, är det vad som krävs så måste det ju bli så naturligtvis. Och det får naturligtvis en och annan svensk att få tummen ur arslet, såklart. Om ett par hundratusen jobb åker, och speciellt i egna, då kanske de möjligen blir mer intresserade av verksamheten som sker runt omkring dem i omvärlden. Så, då kanske de har tid att sluta tänka så mycket på sig själva, eller rent av känner sig tvingade att tänka på något annat än sig själva, för att de förstår att de är trots allt beroende av omvärlden i det här. De är inte en liten autonom planet liksom, som många verkar tro. Så är det inte alltså. Så det finns ju att dra på i det här. Men det finns ju som sagt, det finns ytterligare tyngre alternativ som kan komma i bruk om det behövs. Och det ska vi inte utesluta att det gör faktiskt. Jaha. Ja, Netflix och Elon Musk gör serie om rymdfärd, och det kan ju onekligen bli rätt intressant i innehållet sett ur perspektivet av vad är det egentligen som pågår det där, hur fungerar de där grejerna egentligen? En närstudie på det där, det skulle ju kunna skapa en optik som gör att så att säga gamla berättelser kommer i ett lite annat ljus av verkligheten. Så kan man ju säga. Faktiskt. Och vi får väl se vad det är man har med sig i för eller i informationsinnehåll i det. Vi tog upp det senast och vi tar upp det igen. Det här med så att säga kärnkraftsteknik och forskningen kring den då som pågår, och både dagens och den framtida fjärde generationens kärnkraft, och det här med små modulära reaktorer och så vidare. Det finns ju massa olika saker, det finns det här med torium och så vidare, och
med all säkerhet så är då den här teknologin redan patenterad och därför så har det inte hänt så mycket, men man har nu så att säga via mått och steg, så till exempel med efter samråd då med till exempel patenträttsinnehavare, har man då kommit överens om då att det kanske vore trevligt om man gjorde på det här viset eller så. Och ett samarbete är ju alltid, det är bra om vi är vänner, eller rättare sagt att vi inte behöver vara så arga på er. Och därför låter vi bli och gör så här, under förutsättning då naturligtvis att ni tycker om att, det här, att vi ska göra så här tillsammans då. Och sen får vi ta de här andra grejerna som vi har synpunkter på gällande er verksamhet och er hantering av olika frågor. De tar vi lite längre fram då kanske. Så hinner ni kanske tänka efter om det kanske finns något mer som ni vill berätta för oss i de här sammanhangen som vi kan ha nytta av, så att säga, som möjligen kanske skulle kunna förbättra er position något på slutet eller så. Men det får vi ju se. Och så vidare sådär. Och ja, det här med kärnkraften är naturligtvis en sån sak, och därför, som vi sa tidigare, så kommer ju Grönland inte projektera då för mera sådana kolväteutvinning. Det är ju liksom lite waste of time helt enkelt, eller waste of money då. Och, men samtidigt så har vi ju det här med pengar och vad det är för någonting, och då, ja. Men man får ta det i steg helt enkelt. Vi kan inte ta allting på en gång. Då blir det ingenting kvar för väldigt många. Och det kanske vi ska undvika. Polis väntas sluta patrullera glesbygd nattetid. En succé naturligtvis i Indien. Det svenska Indien. Det är ju självklart alltså. Det kommer ju bli jättebra. Och ja, som sagt, reflexiv kontroll är vad det är i folkbildningssyfte. Och om så jobben ska bort och dieseln ska behöva kosta 100 kronor litern och amorteringskraven ska vara 100% i veckan. Så ja, då blir det så helt enkelt. För att folk ska stanna upp och tänka till. Och förstå att det är ju någonting som är helt fel i det här. Så går ju inte att göra naturligtvis. Men varför gör de så ändå? Det är ju liksom helt... Vad kan det bero på? Där befinner vi oss nu ungefär. Jaha, apokalyptisk stämning efter Lindes blåsning, säger Göran Greider, som jag har så att säga rätt så begränsat förtroende för, skulle jag kunna. Då är jag mycket, mycket återhållsam i uttalet. Då, ja, vad har han gjort egentligen, Göran Greider? Det är ungefär som en kändis i övrigt. Han har suttit och... Ja. Som majoren Quisling. Så gott han har förstånd. Enligt Carl Järn. Och... ja. Det är klart att en apokalyptisk stämning kan man väl tänka sig uppstår efter Ann Lindes lilla blåsning där då. Det är ju så. Så är det. Han försöker släta över. Det är inte så allvarligt. Men tänk om de var utskickade av den ryska staten. Och den amerikanska staten har pressat Ann Linde att ställa upp på det här. Då kan man säga att den apokalyptiska stämningen är förmodligen lite djupare än vad kanske många har tänkt sig. Ja, det var ju tur att det där kom ut här i Sverige då, kan vi säga. Och att de svenska medierna kände sig tvingade att ta upp det där. Det var ju bra faktiskt. Vi blev så glada. Ja, stjärnbilder WHOs val när grekiska alfabetet tar slut på varianter på det här virusidiotin eller covidiotin. Och ja, man kan ju ta den svenska kungalängden annars kanske till och med. Sådär, och man kan hålla på med sådana här saker tills folk fattar när det är miljonte virus kommer och vi måste ta 13 vaccinsprutor om dagen, att det är nog förmodligen någonting som är märkligt här nu. Men som sagt, vi får se i den delen. Ja,
tung klimatrapport kom ju idag och den kommer att leda klimatrörelsen till slakthuset. Den innehåller naturligtvis extra kryddiga uttalanden om att nu är det varmare än på 100 000 år. Och då undrar ju alltid vän av ordning då, till den, just det uttalandet, hur man, ja, så att säga, hur det kom sig att det var så varmt för 100 000 år sedan då, just då, och då var det inte människan. Det är ju alldeles säkert att det är, inte är samma, så att säga, grunder till den värmenivån då som nu då. För då, och så kan vi ta bort människan ur ekvationen, kan det vara så alltså? Ja, och så vidare så där. Nu är det kanske dags att tänka till för många. Och därför skriver man ju de här sammanhangen då på ett sätt som gör att det finns ju liksom, man behöver inte vara särskilt skärpt för att kunna se liksom att det här håller inte sträck hela vägen. Absolut inte. Vi i Göteborgs-Posten har man tagit ut en, eller tagit fram en expert och operativ chef på Thomas Concrete Group. Och ja, han har synpunkter på massa saker. Och det kommer inte gå att importera sig ur den här problematiken. Cementen är slutsåld nämligen. Och ja, export görs på små marginalvolymer, men med höga avgifterna för utsläppsrättigheter av koldioxid är det inte lönsamt, säger Ola Johansson till tidskriften Betong. Och ja, det finns ingen sjölogistik för att söka sig utanför Europa. Och sen är det dessutom sämre kvalitet på betongen. Och ja, då får vi väl se vad miljörörelsen säger om vi inte har någon betong. Mm. Det kommer att bli intressant helt enkelt. De kommer få det från alla håll helt enkelt. Jaha, och en nämndeman, en sån här politisk tillsatt typ då, han i Västsverige lånade flera gånger ut sin bil till en kriminell körkortslös man. Nämndemannen döms nu för tillåtande av olovlig körning, rapporterar Göteborgs-Tidningen. Ja, två gånger har den kriminella mannen ertappats bakom ratten i nämndemannens bil. Första gången det skedde stoppades mannen när han körde bilen narkotikapåverkad vid 02:30-tiden i centrala Göteborg. Nämndemannen satt i passagerarsätet. Några veckor senare använde mannen nämndemannens bil som flyktbil efter ett rån, enligt tidningen. Ja, vad ska man säga? Det är ju absolut världsklass och det ger ju det största av förtroende för naturligtvis det svenska rättssystemet. Det gör det ju. Och det är ju naturligtvis meningen när man publicerar den här typen av uppgifter. Det här är ju någonting som, ja, det är ju kalanka. Och det ser alla. Vad är liksom, ja, hur ens möjligt att det förekommer? Ja, ja. Och sen har vi då vår gamla fina vanliga Ann Linde. Och hon är ju tvungen att streta på här nu i selen, och det är ju lite kul att se att hon gör någonting på jobbet för en gångs skull utan att bara vara dum i huvudet. Och nu så låter det så här. Det var igår då, alltså imorgon är det ett år sedan det förfalskade presidentvalet i Belarus då, eller Vitryssland heter det då på svenska egentligen. Ett år sedan de vitryska väljarnas hopp om ett fritt och rättvist val krossades. Det vitryska folket gick ut i omfattande fredliga demonstrationer för att protestera. Vitrysslands kvinnor samlades på gatorna i lugna, fridfulla manifestationer. Regimen svarade brutalt. Sedan augusti förra året har regimen slagit ner, trakasserat och gripit fredliga demonstranter, opposition, journalister och människorättsförsvarare. Det förfalskade valet regimens brutala övergrepp är oacceptabla. Sverige och EU erkänner inte Lukashenkos seger i presidentvalet. Det var varken fritt eller rättvist. Vitrysslands folk har en självklar rätt att välja sina ledare i fria demokratiska val, och så bla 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 bla. Och det här hemska med Ryanair-planet och så vidare, det är ju en jävla drapa helt enkelt. Och hon kommer att fortsätta stå upp för mänskliga rättigheter, demokrati och rättsstatens principer i Belarus eller Vitryssland då. Allvarligt talat alltså. Det är ju som det är nu. Och hon är tvungen att spy ur sig sådana här
ja, i parti och minut, va? Och ja, vad ska man säga? Det är ju överord så det räcker, och det blir så jävla oseriöst så det är inte klokt. Alla vet att Ericsson har varit i Vitryssland. Ericsson har hjälpt tidigare att rigga valen hit och dit. När Lukashenko kliver av Ericsson-hanteringen, då blir det jävla liv i luckan, alltså. Ja, därför Vitryssland har utgjort någon form av nexus, någon form av nav eller nådpunkt för signalspaningen gällande telefonin i gamla Östeuropa. I den delen. Mm. Ja, och nu helt plötsligt. Ja, ja. Men så då så. Men så då så, helt enkelt. Jaha. Vaccinpass för att äta ute, vad tycker boråsarna? P4 Sjuhärad. Och det är en sån liten länk som vi la in för att visa då hur man mäter, och faktiskt det går ju att mäta ungefär hur illa det är, och då ska man väl ta en viss hänsyn till att det finns ju vissa liksom opinionsbildningstankar bakom såna här inslag också. Och det är klart att 2-3 stycken människor som uttalar sig först då är så vaga i sitt ställningstagande att ingen kommer ihåg vad de sa en sekund efter att de har slutat prata, och sen kommer det en riktig svensk jävla byfåne från en 40-talist då och talar om liksom att det där är minsann bra liksom, och så vidare, och frågan var om inte skulle ha vatten och bröd längre, ja, och så vidare, så där, på de som inte är vaxade då. Och ja, det är klart att folk tycker ju liksom att helvete vilka jävla mesar, och sen den där jävla mongot på sluten också. Ja, amen shit. Det är vad det är nu, och det är liksom lite halvsekt. Ett isberg som på väggen utgjorde en vägg då, en fond som på ett Titanic, det här museet Titanic då. Det, ja, det rasade det här isberget och skadade 3 personer. Det var ju mycket märkligt, och det kunde man absolut inte vänta sig skulle hända. Kändes som att det var oförstörbart då, kanske menar man då. Eller ja, vad ska man säga? Det är väl så att säga ett litet komiskt tecken i tiden i den meningen. Och möjligtvis handlar det om att isen smälter då. Kanske, nu var ju inte det här gjort i is, utan det var kanske mer papier-maché eller sådär kanske, jag vet inte. Någon plast kanske. Och ja, det är tecken i tiden och det går ihop sig helt enkelt, det konvergerar och ja, sådär. Och som sagt, det är ett opolitiskt rättssystem i Sverige med politiskt tillsatta nämndemän. Och ja, jag vet inte, det är många som tycker att det är helt otroligt, varför har ingen sagt något? Nej, det har vi kunnat veta hela tiden faktiskt. Det borde alla känna till, det är ju det som är snarast det mest... Alltså det är fundamentalt, det är så basalt så att... Ja, hej och hå. Här ska Sveriges största vätgasfabrik byggas, säger SVT. Vi sätter ett exempel för världen då. Där man stoppar i energi i en process då för att utvinna vätgas. Och så får man ett energinetto som är positivt då, menar man då alltså. Och det är ju fantastiskt. Alltså, vi kan alltså... nu förfogar vi teknologi som bygger perpetuum mobile, alltså den evighetsmaskinen. Det är väl fantastiskt. Eller så är det så jävla dumt så alla borde fatta nu att det här är en riktig billig buskis. En sån där som Eva Rydberg och Nils Poppe spelar på den här utomhusteatern i Skåne. Sådär. Ja... stackars Sverige den dagen det smäller till. Och ja, det är väl så att den dagen är väl inte fullt så långt bort som kanske många önskar sig. Smäller till, det gör det tydligen i Kirkenes också. Där en rysk trålare har börjat brinna och det är en massa båtar överhuvudtaget som sprängs hit och dit. Och det är ju lite... märkligt i det sammanhanget är ju, det är ju inga sådana nybörjarhamnar om man uttrycker det som så. Det är liksom inte Årsta havsbad ute hamnkrog här nu vi snackar om. Ja, eller motsvarande då. Det är ju liksom, du måste ju segla en stund öppet vatten för att komma då till de här ställena och så. Det går liksom inte bara om man navigerar efter telefonkatalogen som man gjorde förr då, i de sammanhangen.
Nej, lite mer sjövana så krävs det faktiskt. Och då verkar det ju jävligt otroligt att det händer så mycket samtidigt. Men det kan ju vara så. Finland vaccinerar barn även mot föräldrars vilja. Vad ska vi säga? Det är folkbildning för den som inte begriper det. Det är vad som gäller nu. Det gäller här i Skandinavien. Det här är avarternas avart när det gäller hjärntvätt av människor. Det är helt säkert. Varje befolkning med sin lite egna modell. Men med samma regissör, samma husse. Samma bestämmande intresse. Hela tiden. Det har bara löpt på. Vi har nått vägs ände, säger då experterna då om det här klimatrapporterandet då. Det är, ja, som sagt, vad bra att de vet nu. Äntligen, då vet vi. Nu är det bara så att människor ska börja tänka till här. Och därför så har man satt Greta Thunberg på framsidan av första Vogue Scandinavia. Och hon är ju, ja, ska man säga, hon är väl inte så fotogenisk kanske på det viset i någon form av traditionell mening med sin, i det här fallet, blå regnkappa och stående i, ja, framför någon, på någon fjällsluttning med någon glaciär bakom och sådär. Det kanske är någonting som ska punkteras. Vi har ju hållit lite grann på det där med den här bilden med henne som marionett och med Jakob Wallenberg bakom som marionettmästare i den delen. Och ja, vi håller nog fast vid det helt enkelt. Vi håller inte mindre fast vid den här bilden med Xi Jinping, Vladimir Putin, Recep Tayyip Erdogan och Donald Trump gällande då Stockholm Globe, som numera inte heter Stockholm Ericsson Globe längre och utgör en kärna i det, i solsystemet. Så. Det är ju lite sådär också. Det går alltså framåt. Den som lever i en kupp får inte debattera det på TV gällande Tunisien, situationen i Tunisien då, frågan om presidenten har utfört en kupp eller inte har också debatterats i TV-program i landet då. Och man svarar då så här, jag vet inte om det här är vad det här är, men det är inte riktigt en kupp liksom. Människor som genomlever en kupp får inte debattera det på TV, säger man då från olika håll i Tunisien då. Så det är ju lite märkligt, och det är ju också en sån här lite udda grej när det gäller den här situationen i Vitryssland och den behandling som människor får där. Även om det låter mycket när katterna skiter liksom och Ann Linde öppnar munnen då i samma kvalitetsklass då, i hård konkurrens naturligtvis, och då är det rimmar ju inte längre på det viset. Det är ju inte den här gängse meningen då som man hade när andra sidan höll på i den svängen i Latinamerika och Sydamerika då, va? Med Pinochet och såna här grejer då. Det är ju lite annorlunda alltså. Och sen har det ju varit mer smygande, så att säga. Det var militära diktaturer, det blev ju liksom med tiden en smula omodernt i och med att kommunikationsklimatet förändrades så mycket. Då var det liksom, ja, det var liksom inte comme il faut längre, det gick inte hem, kort sagt. Jaha, och hårt tryck på covidbevisen, ansök inte i onödan, skriver Omni då, och ja... Trycket på e-hälsomyndigheten har ju naturligtvis ökat, och men han uppmanar nu därför från e-hälsomyndighetens sida att man uppmanar alla att undvika att ansöka om bevis om man inte ska ut och resa i närtid. Det är onödigt att belasta systemet om man inte har tänkt att använda covidbeviset, säger han. Mm-hmm. Ja. Ja, vem vet. Det kan ju vara så också att man har då typ kanske betalat för det här beviset kanske, och sen framkommer då möjligen att det här kanske inte hade någon sån här bärande rättslig grund då, det här covid-beviset då.
Och ja. Och det bevisar ju inte att man varken har covid eller inte har covid eller inte har haft covid eller har haft covid. Så det bevisar ju ingenting. Så det kan man ju säga så att det är ju ett rent bedrägeri. Och då kan man ju tänka sig att någon elak jävel skulle kunna komma på att han gör en rättssak av det där också. Och då kan man säga så här, då är Folkhälsomyndighetens ekonomi, den är bara ner. Efter den smällen. Och det kan man ju tycka kanske kan vara en hedervärd insats, väl värd att genomföra faktiskt i det här. När det gäller Israel så kan man ju säga så här att det förekommer en massa uppgifter nu på nätet då om, ja, från israeliska forskare om en överenskommelse mellan Pfizer och regeringen om att man ska liksom inte tala om, så att säga, om det är några biverkningar och sådana här grejer med vaxet, alltså det kommer minst 10 år, och det där är ju intressant naturligtvis. Det där är ju intressant faktiskt, och det passar in i mönstret, även om man inte först tänker sig det, men det passar jättebra in i mönstret till och med i det här fallet. Det gör ju det. Så ja, vi har tagit ett steg fram till i den delen. De är ju så sagt rätt hårt vaccinerade där. Eller ja, hur man nu ska uttrycka det då. Vad de är mer hårt. Men i alla fall, här smälter inlandsisen i rekordfart då. Kan man tala om då på Grönland. Och jordaxeln lär ju ska flytta på sig lite grann eller förskjuta. Så det är inte så lite grann heller. Och så mycket mindre måste väl i alla fall glaciärerna bli då motsvarande då som... Man säger så att Nordpolen flyttar sig då. Ja. Ja, och så vidare. Eller? Så borde det kunna vara. Kan man tycka. Ett exempel bara. Ja. Vi har en historia som är vad den är. Och det här är återgivet av flera olika författare och så vidare. Och en av dem är den här Marquis de Sade. Och han var ju mera känd för, så att säga, rätt så promiskuöst levande i övrigt. Och som sagt, det är ju lite Caligula-varning på honom då när det gäller historieskrivningen. Absolut alltså. Och den enda, vad ska vi säga, han var väl lite egen sådär och så att säga, kan man väl uttrycka det som, bortsett från... Ja, det här med sexualiteten då. Men det var väl kanske inte så där jävla eget. Alltså han hade nog rätt bra, så att säga, han höll på att forska lite i ämnet själv då, om man uttrycker sig så då. Men bortsett från det då, den enda av hans pjäser som spelades under hans livstid var en märklig historia. Alltså den hette Oxtjärn. Och det handlade om en svensk greves brottsliga övergrepp. Och den tillkom under vistelsen på Bastiljen och uruppfördes i oktober 1791 på Théâtre Molière i på Paris då. Och ja, det verkar som att han satt liksom under revolutionsåren där, satt ju han satt ju inlåst rätt mycket här alltså. Han var ju uppenbarligen i delum med staten och i olika sammanhang. Sveriges kopplingar till Frankrike var väl allt annat än obetydliga. Allt annat än obetydliga, ja. Det var det, va? Mm. Och hur egentligen, det här är ju lite lacho, alltihopa. Vem gjorde vad egentligen, med vilket syfte och varför? Mm. Som sagt, det här går igen och det är ju liksom det helt öppna prylar, så det är liksom bara att köra. Det är ju så. En annan som har börjat köra är Jordan B. Peterson där, och han har blivit så intresserad av inte bara ord numera, utan nu är han även intresserad av ekonomiska systemet. Och tänk, det är ju precis som han följer liksom en mall då, ungefär som den här på, ja, den här kanalen då gör så här, eller som vi gör på våra föreläsningar. Och det ser ut nu dessutom att vara samma mall, alltså det är fantastiskt. När det själsliga får vi liksom på något vis tycka att det har han ju varit och pillat på en del sådär. Och en del av slut
finessen då, eller med den delen då, det är ju det här med orden då, liksom man kunde sätta ord på sina tankar och så vidare, det vi tog i början nu med själslig utveckling och så där, depressionen och de här grejerna. Och ordens roll i den meningen och statens roll i den meningen när det gäller språkvården då, vad man har egentligen använt språkvården till för någonting. Så, och där får man ju vara så faktiskt nykter nu att man får nog fan erkänna, eller måste man nog erkänna någonstans det här, att staten verkar inte i alla delar hela tiden med största möjliga kraft ha verkat för medborgarnas eller befolkningens fromma, eller deras bästa i vart fall. Det kan man ju säga borde stå ganska klart. Och om inte annat kan man återgå till den här Expressen-artikeln. Och då kan man säga, det är oerhört svårt att tro att det här inte har skett med ett uppsåt som har varit att några som blir allt färre ska bli allt rikare på allt fler människors bekostnad. Det som ligger i naturen på det här. Och just när det här händer då, alltså i Expressen, då förstår ni alltså, då är Jordan B. Peterson helt plötsligt intresserad av det ekonomiska systemet också helt plötsligt. Fantastiskt helt enkelt. Som av en slump. Som av en slump så är det så. Eller så är det inte av en slump helt enkelt. Inte alls då. Ja. Och ja, det är ju fantastiskt som sagt. Maj-Britt Theorin, hon uttrycker sig också om Hiroshima-dagen och ja, nej, rättare sagt, hon uttrycker inte alls om Hiroshima-dagen, men hon måste ha varit anmärkningsvärt begåvad eller obegåvad då, eller ha en anmärkningsvärd moral, så kan man väl säga i alla fall, mycket annat går inte att säga. Och ja, hon visste väl rimligtvis någonting. Eller så var hon ju helt dum i huvudet. Det är bara så. Och visste hon någonting så sa hon ingenting. Så enkelt var det bara. Hon skrek inte ihjäl som Ljungaverk. Hon skrek inte ihjäl som Gällöberget. Hon skrek inte ihjäl som Tungvatten. Hon skrek inte ihjäl sig om IG Farben. IG Farben hade förresten en gubben som hette Herbert Likfeldt, har vi pratat om många gånger, han var Europas farligaste man och han var då ordförande för Norsk Hydro till exempel också, men han var också ordförande för Svenska Bergsingenjörsföreningen händelsevis nog, och han var mycket för det här med gruvbrytning helt enkelt så här. Och det här är väl lite speciellt, och han åkte ju aldrig fast för någonting och så vidare, och han är ju faktiskt fastigheter här i Sverige också dessutom. Och ja, det där var väl känsligt med honom antar jag då, och så Europas farligaste man han var, och men han finns med i den här börsutredningen som Olsson har gjort på uppdrag av Wallenberg, där man skriver not 52 är det då, som handlar om det här när man tar bort originaldokumenten och ersätter dem med andra dokument så där, och de skrevs då bara på av Hugo Stenbeck. Men det är ju sådana grejer man får nörda lite om man ska få tag i. Men det är bara att titta Olssons utredning, börsutredningen alltså. Och det handlar alltså om IG Farben, aktier och sådana här grejer. Men den här Herbert Likfeldt, han var jävla på hugget när det gällde den här Tabergsgruvan. Då, och det var mycket speciellt. Det finns alltså en viss malm där som finns bara på två platser på planeten då. Och det här är ju naturligtvis någonting som är mycket speciellt. Det är så speciellt så Naturskyddsföreningen har köpt den där gruvan då och ser till att den inte besöks så ofta längre alltid, helt enkelt. Sådär, alltså man satt den under statlig kontroll där och det ska inte vara något mer där inte. Och ja, jag har tittat ganska noga runt på platsen och varit och tittat på alla gamla hus som innehåller böcker, höll jag på att säga, i de där sammanhangen. Och det är en del grejer hittar man ju där som är intressant. Det ska man absolut inte förneka. Och ja, det ligger vid Norra Hammar då, vid Jönköping där. Och de som har vägarna förbi där kan väl ta en sväng där och se om ni springer på något. Det finns ju i bygden där naturligtvis en massa spår kvar sedan den tiden. Det går inte att sudda på det viset. Och ja, Hiroshima-dagen är vad den är i de här sammanhangen för den som kan historien på ett lite annorlunda sätt än vad samhället har valt att utforma den som. Och som sagt, det finns ett kärnkraftsalternativ eller kärnvapenalternativ att tillgå
när det gäller att få folk att nyktra till i det här landet. Det är helt enkelt att smälla deras ekonomi. Det går ju att göra så, naturligtvis. Och sen får de att resa sig på grund av det. Och det kommer ju bli fallet, om så måste bli fallet, naturligtvis. Och ja, ohanterliga amorteringskrav är ju en grej, och de här amorteringsfriheten som har medgivits av myndigheterna nu, den utgår ju då den 31 augusti. Och ja, när den träder in igen så kan det ju mycket väl vara så att man drar på sig in i helvete då. I så mått då. Och ja, om folk ska vakna så måste folk vakna. Det är ju bara så. Faktiskt. FNs klimatpanel, så här varmt har alltså inte varit på 100 000 år. Det väcker ju en del intressanta frågor. Och varför det var så varmt då, och när det var varmt förra gången, alltså, så här och så vidare. Och ja, behöver det vara helt fristående från idag verkligen? Hur vet man det i så fall? Ja. Sydafrika och Scania brukar räcka numera för att ta ut bäring på målet, och i det här fallet handlar det om ett ton kokain som hittas i en Scania container. De hittar kokain i en tidigare container också, och i bildelar alltså. Och i någon mån så finns det väl en anledning att misstänka att det här är på något vis systematiserat då, och då kommer ju det här med hamnar, det kommer tullmyndigheter och så vidare in i bilden. Och i det svenska fallet så finns det ju ofta, ja, Evergreen inblandning och det finns Stena inblandning i de här sammanhangen. Och ja, ni hittar direkt kopplingarna till de här Evergreen-företagen, ni hittar kopplingarna, ja, vad ska vi säga, det är liksom inte, det är inte skitsvårt, om vi säger som så. Ni måste ha någon sån här gammal nationalekonom som namn kanske då, och ja, utan att säga namnet då, och ni måste ha, ja, något rederi kanske. Man kan kolla på den gamla Ostasiat till exempel. Och de här, ja, delarna. Så det är svårt att inte få ihop det här. Alltså man bara nystar lite grann. Alltså. Det är ju så. Och ja, det är inte så svårt att koppla det till resten också sen då heller. Det har naturligtvis varit samma modus operandi hela vägen. Och ja, Häxor är ju ett bra namn, alltså, så får ni, behöver ni inte missa något mycket sådär. Det går mycket snabbare. Det är ett bra namn, så det är inte så svårt att hitta till Klänning, och det är inte så svårt att hitta till Epstein, Handelshögskolan och så vidare i de här sammanhangen. Det går ganska snabbt alltså. Ja, och vad ska vi säga, Sverige är Sverige, och nu befinner vi oss där vi befinner oss. Och 750 miljarder gick upp i rök för Kinas teknikkungar just här. Och det var ju ett jävla oflyt kan man ju säga. Och de finns ju på Nasdaq för de som inte har förstått det. Och ja, vem som finns där det vet ni ju också det här. Och sen är det då Jack Ma, och sen är det går att koppla de delarna också, går också att koppla ihop med de här rederidelarna nu. Det är också sån här fantastiskt bra. De här teknikkungarna går att koppla också till de här rederikopplingarna. Jaha, och myten om Afrika, det var ju att de hade inte en skriven historia, och nu har man hittat då 1 miljoner manuskript i Timbuktu, Mali då, som ja, som täcker alla områden med mänsklig kunskap. Möjligtvis kan man misstänka att någon plockade åt sig de här rätt snabbt och såg till att de där inte skulle finnas tillgängliga för befolkningen. Så kan man ju tänka sig också, att det kan ha varit av, det var någon kanske som hade någon form av ambition att plundra de här länderna i något som helst, i något sammanhang. Jag vet inte. Men det skulle kunna vara så i alla fall. Men med det så kan vi väl säga så här, då är väl den här veckan inledd då, skulle jag kunna säga. Och det har slutat åska, men det kommer mer muller vid horisonten. Och ni ska ha ett stort tack. Nu börjar det ordentligt. Det här blir mer dramatiskt än förra veckan.
Fast det låter helt otroligt att det kan bli det. Men det kommer att bli det. Och ni är det som gör, eller vad som gör, att det här kommer att gå så bra. Vi kommer ge oss ut och resa här om några veckor. Och vi kommer vara på en rad olika platser. Och vi tar inget betalt för de här. Är det någon av er som vill arrangera något snabbt här, så kontaktar ni Conny. Han är ju fri idag igen, tror jag. Och så har vi faktiskt möjlighet att köra ett gig någonstans. Och beroende på var ni är någonstans. Men jag kan inte själva resplanen så noga. Den håller han i. Men hör ni av till honom och så kan vi... kan han så att säga sätta er in i vad som krävs från er. Vi tar inget betalt i alla fall. Sådär. Så att ett av de här eventen vi ska på är tydligen väldigt dyrt då. Vi har ingenting med det att göra, och vi ställer upp helt utan ersättning. Det har vi noga gjort klart för dem, för de tar rätt så rejält betalt, skulle jag vilja påstå. Och ja, ni ska ha det största av tack för att ni följer den här kanalen. Att ni ser till att den växer med sån kvalitet som den växer. Det är själva prylen i det här alltså. Det är organisk tillväxt som gäller. Och det är det som är styrkan i den här rörelsen. Faktiskt att de som ingår förstår allt mera. De också. Det är fantastiskt. Ni ska ha stort tack för... gå över på Swish och Patreon. Tack för att ni fördjupar. Det är en av de stora anledningarna till att ni faktiskt blir bättre hela tiden. Om ni använder till exempel karlnora.se, och som sagt, det finns mycket information att tillgå. Och ett stort tack för att ni hänger på Telegramtjänsten. Med det, kära vänner, så får jag önska er en riktigt trevlig måndag. Och så hörs vi igen på onsdag om inget oförutsett inträffar. Trevlig kväll.